Hur många procent av besökarna var barn? Jag ska titta på delen här då. Delat med det hela. Så. Delen, det är då alla barn. 1550 Det hela, 750 plus det där. 750 plus 1550 Hur mycket blir det? Och I det här fallet så tänkte jag att jag ska visa hur jag gör när jag räknar ihop de här 750 plus 1550 Det blir 2300 och antalet barn 1550 1550 genom 2300 och det blir ungefär då 0,67 lika med 67 procent.